Hej och välkomna till Zappa. Jag har tagit mig över bergen och in i Zappa som ligger uppe mot gränsen till Kina, fortfarande här i norra, där även Haijiang var. Och här har mamma kommit och joinat mig. Och vi sitter på en liten restaurang bredvid vår boende och ska käka lite frukost innan vi ska ut på en hike här i Zappa. För det här är också uppe i bergen, men till skillnad från i Haijiang så går man på hikes här istället för att sitta på en motorcykel hela dagarna. Så det ska bli skönt att röra lite på oss och så får ni hänga med helt enkelt. Så vi har kommit fram till början av trailen och den heter enligt Alltrail Zappa till Hau Tau Track. Den ska ta typ 4 timmar och är på 10,5 kilometer. Mest nedåt i dalen. Och sen så är det liksom en gång så ska vi ta taxi eller buss eller någonting upp. Det löser vi när vi kommit fram. Och så länge Alltrail stämmer så kommer vi gå igenom 2 sådana minoritetsbyar som de har här. Och det här är starten, så det känns som att vi är in for a good one. Lite mulet, men det hade kunnat vara snö. Eller kanske inte med snö just, men det hade kunnat vara kallt. Så det är det inte, så vi är nöjda. Så det är bara att börja gå och så får vi se vart vi hamnar helt enkelt och vad vi får se.
har gått i typ 2,5-3 timmar. Klockan är 2. Vi har gjort halva hiken, eller vad man ska säga. Halva av 11 kilometrarna helt enkelt. Och vi har slagit oss ner på ett litet så här local ställe man kan äta på med en fett nice utsikt. Så ställt in lite läsk och lite friterade nudlar eller stekta nudlar med kyckling spring rolls. Där är det. Vi funderar på om de har glömt ett end, för att när det är ris så är det så här. Så här är det fried rice with chicken and spring rolls. Och det heter det här på vietnamesiska. Och här är det fried noodles with chicken spring rolls. Men det heter liksom samma sak i slutet. Och det känns som att de ofta glömmer typ ord. Men vi får se. Oavsett så blir det gott med lite käk nu. För vi har gått men nästan 8 kilometer. Sen vårt boende liksom. Ja. Så här har vi fått in våra nudlar och kyckling. Och vad är vårrullarna? Ingen aning. Ja, man blir alltid lika förvånad över när man kommer ut så här. För det här är verkligen, vi har gått, vad var det jag sa? Ja, men nästan 3 timmar. Ut i liksom, börsen liksom. Och vi betalar 60 000 för det här. Vi kanske hade betalt 50 inne i stan. 60 på flera restauranger, kan vara 70. Det jag vill komma fram till är att det liksom inte dyrare. De hade kunnat ta det dubbla om man hade inte blinkat. Och så hade det varit på flera ställen. När man varit ute och man bara, nu kommer det ändå vara lite dyrare. Och så bara, nej. Vad är 60 svenska kronor liksom? 30 typ kronor. 60 000 vietnamesiska dong är 30. Jaha, du sa vad är 60 svenska kronor? Ja, 60. Ja, men det är knappt 30 kronor. 27, 28 kanske. För det här. It's a oxe on the road. Här är vi då inne i en sån mångby. Där ska tydligen vara de svarta mångerna. De bygger traditionella hus och bor här. Jag vill mamma. Och det var också en sån här by som, alltså det är typ samma by men lite typ halvt sitter ihop, som vi åt i. Men kul att se. Hejdå. Så vi har tagit oss ner i dalen till en liten by och avslutat dagens hike. Och det avslutas med kaffe på ett café med en by. Sen ska vi ta oss upp
väg tillbaka till Zappa på något sätt. Bara om vi tar taxi eller buss, det vet vi inte. Jag tror inte det går någon buss här, så jag tror att det kommer få bli en taxi. Vi får fråga dem här i kaféet eller något. Så då har vi tagit en taxi upp till Zappa och vårt boende igen. Vi har tagit en dusch och bara duschat av oss all lera och svett helt enkelt. Det var ju lite lerigt där ute och vi tänkte att vi skulle gå ut och käka lite middag. Jag har läst om en restaurang som skulle vara nice här med lite lokal mat. Så jag ska testa den och sen får vi se. Så vi har slagit oss ner på ett rekommenderat ställe som heter Hotpot Center. På balkongen så här fint. Så ser man ut över. Och på taket så har de takbar, nattklubb. Så om det låter lite i bakgrunden så är det därifrån. Men vi ska äta för jag är fett hungrig. Så nu börjar maten att rulla in och vi har fått handskar så vi ska kunna klara av att äta vår grillade kyckling. Vi har fått ris och sen är det en soppa med musslor och grejer i. Vi tog en kombo 3. Alltså att översätta och förstå vietnamesiska språket är väldigt svårt, men vi hoppas att det blir gott. Vi hoppas bara att vi får ett par skålar att äta ur nu också, för att vi fick inget att äta ur. Men handskar, de kan vi väl äta ur. Intressant. En hel jävla kyckling i paketet. Jag vet inte vad vi beställt in. Vi får äta i 4 dagar med det här. Det kommer aldrig komma härifrån. Wow. Kniv och gaffel. Utan då är plasthandskar bättre. Vad sker? God morgon. Vi har sovit en natt, plockat upp våra grejer och checkat ut från vårt boende, promenerat genom byn Zappa alltså, och till, vad har det hette? Fancy Pan Terrace Café, som jag hade fått eller sett att det var rekommenderat som ett frukostställe och allmänt för att så här, den är svit, men ja. Vi är ju här i december så det är lite som man får räkna med, och jag har haft bra väder i en vecka så jag ska vara väldigt nöjd. Vår plan idag var egentligen att ta oss upp på Fancy Pan, men om det är så här och vi inte ser någonting så känner vi inte att vi vill liksom ta oss upp där. Så vi får se vad vi gör. Vi ska börja med en lång frukost i alla fall. Kanske kika runt lite mer i Zappa. I don't know. Men frukost. Så jag tog en breakfast toast. Fancy Pan toast. Vad var den heter? Toasty breakfast. Och det är den här. Och mamma tog en continental breakfast. Och det är den. Min kostade 75 000, hennes kostade 65 000. Så tog vi varsin kaffe också. Jag tog en cappuccino för 60. Och mamma tog en black milk coffee. Vanligtvis en mesisk kaffe med mjölk och kondenserad mjölk har de i också. För 40 000 typ. Så bra frukost. Så ja, som ni ser bakom mig överallt så vill inte
molnen och dimman lägga sig, så vi har bestämt att vi promenerar upp till det här Sun Plaza stället och går in och kikar där. Det är en fancy byggnad i alla fall. Där man kan gå till andra sidan här utan att bli överkörd, så att man ser det där. Ja, bara härifrån så ser man ju inte hela byggnaden där nere. Liksom. Vi är verkligen i molnen. Men fin byggnad och gå in, och det ska typ vara ett shoppingcenter eller något där. Så ser vi kan kolla lite. När man går in här. Titta. Julskyltat. Merry Christmas. Verkligen amerikanskt träd. Lite julkänsla kan man väl ändå få i Vietnam, eller hur? Helt jävla makabert. Vi försöker fly julen här och så händer det här. No entry. Stängt. Så klockan den springer iväg. Så vi har börjat promenera här längs med sjön. Så jävla fin. Tillbaka till vårt boende. Där vi tänkte att vi tar och käkar lite lunch precis bredvid boendet. Och det är för att vi ska sitta på en buss i 6 timmar. Så det blir liksom lite tidig lunch kanske. Men vi tänker att vi tar en lunch nu och sen så blir det middag när vi kommit fram till Hanoi helt enkelt. Så ja, våra äventyr i Sapa är slut. Det blev en kortvisit men ack så mysig stad. Kommer ni hit och vädret är bättre så skulle jag absolut rekommendera er att åka upp på Fansipan. Jag har hört att det ska vara så nice. Men att träcka så som vi gjorde, eller ja, träcka, ut och gå i dalen, oavsett om ni har det med guide eller bara följer all trails så som vi gjorde. Verkligen häftigt. Det är där man känner att man får uppleva det på riktigt. Så ha det bäst, så ses vi i nästa.